Jag heter Emma Johansson och idag så ska ni tillsammans med mig få lära känna mer av cykeldestinationen Trysil i Norge. När du kommer hit till Trysil så är det helt ideellt att bo här på Radisson Blu Resort-hotellet. Vägg i vägg ligger Sportlodgen som tillsammans med Shimano Service Center ser till att hyrcyklarna faktiskt är i riktigt toppskikt. Bakom knuten här så går också liften upp till toppen av fjället, men ja, vi kör ju e-bike så jag kommer att cykla upp. Det är skapta cykelslingor på vägen ner som kommer att ge oss lite utmaningar och ja, framförallt den här Magic Move som kanske alla pratar om som har varit här på plats i Trysil. Yes, nu har vi äntligen kommit upp på fjället. Det är fantastiskt med de här e-bikesen för du kan ju välja hur mycket hjälp du ska få. Ju mer hjälp, ju mer batteri kostar det. Det finns tre lägen. Eco, Trail eller Boost. Jag har valt att köra Eco hela vägen upp för att spara batteri lite grann. Vilket gör att du faktiskt får trampa på ganska ordentligt ändå. Men du får den där hjälpen som gör att det känns som om du är superstark. När du Boost! Det finns några olika platser att stanna på. Runt den här fjällrundan och ja, idag med tanke på att det blåser så pass mycket så har jag tänkt att stanna här vid vindskyttet. Och det ska bli riktigt gott med kaffe. Magic Moos är av blå kategori, så ja, får se vad det bjuder på. Magic Move bjöd på utmanande utförkörning, men ändå en sån här cykling som jag tror är ganska säker på att alla klarar av. Det som vi ska ge oss ut på nu, på östra sidan av Trysil, ja, det kan nog bjuda på lite mer utmaning. Ah, det är tungt. Min första upplevelse med en e-bike har varit helt fantastisk. Vi började dagen uppe på fjället och sen att få avsluta med de här härliga trailsen på östsidan. Helt underbart. Jag älskar Trysil och jag kommer absolut att komma tillbaka.